Den ser bakhjulsdriven ut, båten. Hon kommer in på sladd. Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Hello. Gotlandsvloggen. Ja. Äntligen. Känns som en taxichaufför sitter så här. Okej. Okay. Andreas ska vara taxi en vecka. Det är jag som åker på Folkrinsfestivalen. Jag har hört att man kan göra bra pengar här nere. Vecka 29 som extra taxichaufför. Mm, absolut. Men är du taggad? Inte just nu. Är du trött? Det är söndag. Mm. Du kom hem klockan 2 i natt från Vimmerby. Ja. Och nu är vi vid färjan här och ska åka till Gotland. Ja. Så ja, jag förstår, du är sliten. Ja. Men ska vi uppdatera lite mer senare då? Eller har du något annat att säga? Ja, inte så mycket va. Vi ska ju bara liksom ta båten över, komma fram ganska sent, sova och sen är det fortsättning följer imorgon typ. Ja, har du, vi har inte sagt vilken bil du har. Nej, jag har ju den vi åkte med i Vimmerby. Samma bil. Exakt. Mm. Så följ med på den här videon. Mm. Åka på den jävla båten liksom. Vi skulle åka på båten nu och det bara tog tvärstopp upp för den här rampen. Vi får se om vi kommer på. Ingen som vinkar åt den heller. Nej, de skrattar. Han där uppe skrattar i alla fall. Vi får se. Ska jag gå längre utåt eller? Det känns det jobbigt, älskling? Nej, det är ingen fara. Okej. Det är alltså den här kanten är svårt för att komma upp. Det blir bra, så ser rakt fram. Yes. Kastar in saker under. Yay! Du skulle dit peka där förut. Ja, men jag vet inte om det stämmer. Vi på! Vad knäppt! Sådär, vi fick bästa platsen. Här är där de öppnar sen när man åker av. De har bästa platsen. Ja, men vi är näst bästa. Näst bästa platsen. Vad var det som hände? Vad var det som hände? Släp och allting tog i där bak. Ja. Vi har bilen väldigt långt fram för att vi har väldigt mycket last bak i folkets bilen. Så vi har kul tryck. Ja, det krävs inte så mycket för att man inte kommer fram. De var rutinerade. De slängde under plankor under bilen. Nej, så den det första skulle... fullastade folkets bilen som åkte på den här båten. Exakt. Nej. Ja, nu kommer vi upp. Ja. Ändå bra platser. Ja, härligt med fönster och bara vi två. Bara vi två? Litet kontor. Ja. Andreas ska passa på att jobba lite. Mm. Eftersom att ingen tror att du jobbar så... Nu jobbar jag. Nu jobbar du. När det är omöjligt att skruva på bilen. Fast det är, man kanske kan smita ner på bildäck. Och... Ja, när folk kollar till sina djur. Ja, eller så här, ta upp något och sitta och pilla lite. Eller skruva lite mer här. Men ja, du försöker ju maximera tiden. Mm. Ja. Ja, 3 timmar kontorstid. Så vi kan säga också att du näpade medan du väntade på att få komma på... Ja, exakt. Jag såg lite snabbt. Ja, så du har näpat. Mm. Och nu ska du jobba lite. Mm. Ja, snyggt. Sådär, nu är vi framme. Vi håller på att lägga till här i Gotland. Ja, exakt. Jag sitter redo här. Köra. Jag har fått köra bilen på 3 timmar. Ja, det har gått bra att jobba för dig i alla fall. Det gick jag nog. Ja. Jag har fått sitta några timmar till. Så han kör tillbaka till Nynäs och sen till Gotland. Ja, då hade jag varit klar sen. Det hade varit perfekt. Yes. Men ja, nu hoppas vi att vi inte fastnar eller att det blir något problem när vi kör av. Och sen åker vi raka vägen till depån. Mm. Jag tror inte de släpper in oss här sent. Vi kan nog sova utanför. Men det gör väl inget? Nej. Nej.
Men tror du att vi fastnar? Nej, jag tror vi klarar det. Ja, vi får se. Ja, de med cyklar åker först. Han kollar. Där smällde det till. Gjorde han tumme upp? Han var precis på väg och bara Men gjorde han tumme upp att du kunde köra? Nej, han såg och vinkade såhär. Precis som skriva såhär. Det gick bra. Okej, nu är vi på Gotland. Sådär, nu är det måndag, vi har ställt upp i depån. Andreas har fixat bilen och tur var väl det, för nu kommer värsta regnskuren här. Så, anmäld. Nu är bara besiktning, men det är världens kö. Det är bilar, så de står i kö här, men det är bara fortsätter hur långt bak som helst. Men det är väl ingen panik? Nej, det är klockan, vad har du? 7 på dig? Ja. Det ska nog gå bra. Ja, men anmäld är du. Ja, jag kollar banan. Den ser bra ut. Yes. Det är nya curbs i första högerböjen. Kan bli intressant. De såg rätt vassa ut. Verkligen. Mm. Jag tycker du ska gå igenom sen vilka vi står med och lite vad de kör för bilar. Inte nu då? Jo, det kan ni göra. Så, här är våran bil. Eller ja, min bil. Redo och klar. Sen har vi Johnny Östmark och en folkvagn. Och så delar ju Rasmus Karo på någon vit Saab här som såg rätt schysst ut. Så det är vi tre bilar här i år. Förra året var vi några fler. Vi får klara oss på tre. Mm, nu är det tisdag morgon och race day. Bilen är preppad, däcken står och solar, strålande, fint väder, helt vindstilla. Kommer bli riktigt varmt idag, känns det som. Heat 45 i omgång 1, så det är ett bra tag kvar. Och självklart är Rasmus i samma, vi jobbar med att hela tiden nu. Men han ska åka fram lite snabbt och jag avvaktar lite, så brukar man ändå kunna bli flyttad här så att man hamnar i olika heat. Vi får väl se. Men ja, så det tar någon timme innan det är dags, eller två kanske. Innan man äter lite frukost och kollar några hit innan, det är alltid schysst. Sådär, klockan är 12 och nu är det dags för hans första omgång. Nu står det... Nu står det 45 där borta. Så ja, vi får se hur det går. Vi får se om Andreas och Rasmus möter varandra eller om de missar varandra. Rasmus åkte ju fram för ett tag sedan och Andreas... Andreas har stått och väntat lite. Men nu ändrade de till 45, så nu åker Andreas fram. Så håll i tummarna, det går bra. I den här starten, det är ett som är säkert. Bilrutinerade, de är i väg. Ja, det är jämnt.
Sandelin, flerfaldig vinnare av festivalen under ett år. Antal år är abonnerarna, 4 år i rad har han gjort. Ja. Före det, år innan började vinna, då myntade han uttrycket Miggen Havdelin. Ja, ja, men. Han har gjort en lågsniffning på bakdelen. Ja. Sandelin. Ta veckans första sjua. Jag öppnar på den andra. Snyggt! Ja, tack. Det får man vara nöjd med. Det var bara Volvo-skåp och ja, du. Ja, så jobbigt det var. Ja. Ja, han som vann är han som brukar vinna hela tävlingen. Ja, det är bra häng på han, men jag tänkte jag går bakom han och siktar på andra plats i det där. Ja. Snyggt kört! Och bytt hit till ja. En Volvo. Så där, nu är klockan 3 och det är dags för Andreas andra omgång. Det har gått väldigt segt här idag, så det har inte varit jättemycket som har hänt. Men ja, vi äter lite hamburgare, lite lunch och nu så ska Andreas ut i sin andra omgång som sagt. Så vi får hoppas att det går bra. Vi kollar pulsen på han. Hur är pulsen? Ja. Levande? Ja. Nervös? Nej. Ja. Känns det bra? Ja. Vi får se. Jag har hört att det kommer regn till din tredje omgång. Ja, är det så pass? Ja, då blir det så då. Mm. Ja. Men lycka till! Tack! En poäng. Och för Torman Nyköping en poäng. Fredrik Lindholm från Ydre 4 poäng. Andreas Rönnlöv, Skeptuna 5 poäng. Och Alexander Holm från Nybro AC 2 poäng. 4-3-6. Upp i ledningen Fredrik Lindblom från Ydre. På 49 så är Ola Stjärnen. Fredrik Lindblom, Ola Stjärnen. Mikael Morrison. Där, den blåa MK Speedvolvon är det ju. Har du? Han ska se när han kommer upp där. Men det är för blåa MK Speedvolvon. Rullar på 4 i alla fall. Ja, det är Alexander Holgersson, Nybro AC är det. Fredrik Lindholm, långt, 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 långt ut där. Och ska se, då blir det tight boy där sen. Här kommer då Andreas Rönnlöv och utmanar. Fredrik Lindholm fortsatt i ledning. Ser vi Stjärnen på en tredje. Holgersson på 4. Ola Stjärnen närmar sig mer och mer. 23 plats. Lindholm in i alternativet. Då är det Rönnlöv ut på sista varvet för Ola Stjärnen. Holgersson, Lindholm. Vi firar 95, Robert Thormund på en femte. Och sista platsen, Oskar Danielsson, NK Gutarna. Rönnlöv och Stjärnen. Rönnlöv försöker att rycka ifrån, men det går vidare. Där blir Ola Stjärnen. Karro och Rasmus bil stannade här i Karros sista hit för dagen. Och nu får de inte igång den. Så ja, inte jättebra. Andreas ska ut i sitt tredje hit snart. Är du taggad? Ja, faktiskt. Ja. Till regnet, ja. Ja, vi får se hur det går.
Sådär, nu är klockan 17.30 och det är några hit kvar, men Andreas tredje hit är om typ 5-6 hit. Och ja, nu började det ju regna och nu är ju valet och valet, ska man byta däck eller inte? Så vi tar en intervju med Andreas. Sådär, du är inte 100. Det är 5 hit kvar. Oj, jag tar med bilen så det går. Ja. Sådär, vi bytte tält. Ja. Så det droppar ju bara än så länge. Ja. Så, hur kommer det se ut om en kvart? Oj, han backar på. Han körde över brandsläckaren. Vad säger du? Hur kommer det se ut om en kvart? Ja. Ja, väderprognosen säger att det ska komma mer regn. Vad ja, eller hela kvällen. Det ska regna hela natten. Jo, det gör det. Men det är svårt att veta när det drar igång. Ja. Vi får se. Ja. Sådär, nu har vi stannat för lite våfflor. Ja. Och du tog? Det värsta de hade. Det värsta de hade, ja. Två våningar. Mm, hade inga här. Nej. Sådär, nu är det dags för lite middag. Efter en ledig dag. Det är så ingen middag efter dagens glass. Nej, exakt. Ja, lite pizza till mig i alla fall. Sådär, dags att kolla igenom bilen lite. Inför morgondagen. Andreas rörde ju inte den efter tisdagen. Så det kanske är bra att kolla så allt ser bra ut. Ser bra ut. Ser bra ut. Ja! Nu är torsdag, folkesdag! Yes! Mm, dags att köra igen. Man kört igång. Jag ska ut hit 31. Det är inte jättelång tid kvar. Nej. Det känns som att det går lite snabbare då, fast det är långa banan. Så bilen är redo. Mm. Bil redo, flickvän redo, chaufför redo. Det mesta är redo. Yes. Mm. Får se hur det går. Lite av ost. Oh. Kevin Karlsson, Erik Kulken, Erik Solik, Niklas Palm, Jocke Hederstedt, Andreas Runde. Och det är Kevin Karlsson. Upp i ledning. Vad händer med Rolup? Drar han en drivaxel? Erik Solik. Tvåhjulade, men det gick bra. Och Rönnlöv fightas om tredjeplatsen, men det är Niklas Palm. Larsson på tredje, Rönnlöv på fjärde, Hedersen på femte och sist. Det är väl Erik Hultgren från Dalby. Stämmer bra? Jo. Oh. Kevin Karlsson, är det också en av två meter Karlssons oh. barn? De två som delar på det. Jamen. Det är Solid, Palm, Rönnlöv, Hederstedt. Palm och Rönnlöv in i alternativet. Det är Kevin Karlsson då i ledning för Erik Soli, Jocke Hederstedt, Niklas Palm och fjärde ska vara på femte plats. Andreas Rönnlöv sexa. Där har vi ju Erik Hultgren från Dalby. Oh. Ja, det är full bra fart i täten. Kevin Karlsson för Erik Soli, Jocke Hederstedt.
fall. Så Niklas Palm och Rundlöf som jagar Fredrik Etis på en fjärde femte plats. Ja, alltså det är helt galet. Spar alternativet sista varvet. Kevin Karlsson, ser vi Solli, sticker alternativet. Då har vi... Magnus Eriksson kommer upp med att använda någon tillbud här. Det är bra svart flagga. Den var till dit, Otto. Det är du som ska göra den här. Ja, och det är fortfarande Kevin Karlsson för Jocke Hidastedt, Palm, Rönnlöf. De kommer på väg in mot målgång. Kevin går in i alternativet där. Karlsson efter. Palm går upp och tar hand om ledningen. Vi får även in Rönnlöf. Ja, Rönnlöf blir trea. Så där, nu har Andrea kört sitt första hit. Han kom trea. Han var väldigt efter i starten och sa att han inte fick i tvåan. Och inte, i alternativet får han inte heller i tvåan riktigt. Så han och Henke och Bosse håller på att kolla lite på det, vad det kan bero på. Så ja, vi får hoppas att det går bättre än de andra två hiten idag. För varje poäng räknas verkligen när det är en så stor tävling. Så ja, vi får se hur det går resten av dagen. Torsdagen rullar på, två hit körda. Första inget bra, andra mycket bättre. Första fick jag inte i tvåan i starten eller ut alternativet. Hamnade sist iväg. Ja, kommer inte riktigt fram och sladdade dessutom bort mig lite på slutet. Så jag sumpade väl förmodligen andra platsen. Andra hitet, ja men betydligt bättre. Högre startvarv, kom iväg bra. Hade lite flyt med att ta alternativet första varvet. Fastnade inte bakom någon utan kom fram. Och ja, körde på väldigt bra tycker jag. Så känns det ändå lovande inför tredje. Det är stekhett, varmt och dammigt. Och spännande var ju faktiskt nu i andra omgången så vann både Karasit, Rasmusit, Jonisit, Johan Mitt och våra depågrannar här vann båda två sina. Det var de som uppmärksammade det. Det var lite häftigt att hela raden tog hit segrar i samma omgång. Vad händer? Ja, ratten lossnade första böj. Är det sant? Det gick att vinna till ett så här. Snyggt jobbat! Det var lite fränt. Wow! Extra poäng! Tackar! Sådär, nu är det dags för Andreas sista hit för dagen. Och Rasmus har kvar sitt sista hit för dagen. Och Karo är färdigkörd. Vi får gå igenom lite poäng sen. Thomas Larsson, Kinda, 14 poäng. 44, Joakim Selinger, Rosendal med 22 poäng. Jajamän.
Vad tar du? Säg det bara. Nej, säg det Greta. Jocke. Ja, han ska vara med där. Och det är han också. 22 poäng. Cedergren, Hållén och Forsen. Jo! Där chans får den där någonstans, då får jag knuffa framåt. Frode! Dagen till ända. Yes, torsdagen har kommit till sitt slut. Mm, vi har hunnit ta ett dopp i kalkbrottet. Ja. Ja, vi äter middag. Yes. Jag lagar mat, fast det gjorde ganska mycket också. Det hjälpte så. Ja, det var nog 50-50 faktiskt. Ja, men ja, hur sammanfattar vi dagen? Ja, men det började dåligt, fortsatte bättre och slutade bra. Hårt sista hit. Så du kom 3-1-1. Mm. Och i tisdags... Tvåa, tvåa, etta. Tvåa, tvåa, etta. Så mer poäng idag. Mm. Men jag hade kunnat gjort det bättre idag. I tisdag får jag inte mycket gjort saker. Nej. Nej, jag ligger 9 totalt. Så är jag med i matchen inför lördagen. Mm. Mm. Så är det. Och igår hade vi en ledig dag. Ja. Då åkte vi till... Djurgården. Ja. Kan inte du säga det? Nej. Och sen, vad heter det, så åt vi på någon restaurang. Mm. Och vi var på stranden och sen åkte vi till Våffelmagasinet. Ja. Och åt en håll käften våffla. Exakt. Den var bra. Ja. Och sen åkte vi tillbaka till depån. Mm. Och så åt jag lite pizza. Du var ju proppmätt efter den där våfflan. Ja, jag behövde ingen middag. Och sen hyfsat tidig kväll eftersom att du måste gå upp 06.30 typ. Ja, ja, men exakt. Mm. Så det var vi hunnit med. Och ikväll blir det en... Katofest. Ja, han testade högtalarna när du var och badade. Mm. Och hela husbilen bara liksom gungade. Oj, oj, oj. Han har sin avslutning, avskedsturné, sa han. Han ska sluta. Mm, jag hörde det. Ja, tråkigt. Ja. Det är alltså ena spiken. Exakt. Som sköter ljudet också. Ja. Så den festen ska vi gå på. Ja. Och imorgon får vi se vad vi hittar på. Yes. Du fyller ju upp på lördag. Det gör jag ju tyvärr också. Men du tyvärr? Jag blir gammal. Hur gammal blir du? Fyller 36. Ja. Så är det. Så vi får se lite. Ni får följa med. Vi har inte riktigt bestämt någonting. Förutom att det är finaldag på lördag. Ja, det är inte vi som har bestämt. Men så men är det ju. Det är det vi vet. Och sen på söndag morgon åker vi hem till fastlandet. Ja. Yes. Mm. Så trevlig kväll, så fortsätter vi vloggen. Yes. Vad har du gjort här då? Nej, jag har inte gjort det.
dags att jobba på bombrännan. Ja, jag håller på här. Ja. Mm. Idag är det ju en ledig dag, fredag. Ja. Imorgon så är det sista finaldagen. Mm, exakt. Mm. Ja. Vill du sammanfatta någonting? Nej, jag hade lite partaj igår. Ja. Det var trevligt. Ja, det filmade vi lite. Ja. Så idag är det bara lugnt. Mm. Ja, jag har hittat en strand, en pool. Det blir lite käk. Ja. Ja, sen ska vi ta äta lite lunch. Jag tog en caesarsallad och Andreas tog en... macka. Club sandwich. Club sandwich. Nice. Som du åt häromdagen. Mm. Det verkar vara din nya grej. Ja, det är sommar. Det är sommar. Ja. Mm. Ja, en stor överraskning på morgonen. En födelsedagspresent från Byängen. Det var godis. Det går alltid åt. Och det var till och med två kassar. Very nice. Ja, idag är det finaldag. Solen skiner väl nästan ännu mer idag än vad det gjort de andra dagarna. Ligger på totalt 9:e plats och två hitsegrar så borde det bli A-final. Det är väl inte helt spikat det heller, men det är väl det vi får sikta på till att börja med. Lite andra tredje platser så blir det väl en B- eller en C-final. Så ja, det är skönt att ligga bra till inför sista dagen här. Så nu brukar det börja smälla ordentligt i heaten också. Så, ja, vi får se hur det går. Ska jag ut i heat 29 till att börja med. Dags för Andreas första hit för dagen då. Blicken har solat lite. Vi ska kolla på det här. Det är 28 på tavlan. Ja. Du ska ut 29. Jajamän. Massalén i Enköpings motorgrupp 27 poäng. 78 Thomas Stensson och Laxson mot grupp 22 poäng och 50 Tommy Nelén och Arne Forsson och Adrian Motorsport 24 poäng. Och det är Thomas Stensson! Smen på sjätte och sista platsen är Thomas Holén. Nej, det är Palm som är sist. Holén är fyra. Thomas Stenström. Ja, de trasiga bakaxelstag på Stenström. Så 9000, så här blir det jävla lite extra. Så visar de spenen och kommer och rundlöv och passerar direkt. Ja. Ni har ett problem där för Palm. Jag vill skämma. Ja, Palm som har 38 poäng hittills. Ja, Stenström fick väl i alternativet. Då är det Tom Nelén i ledningen på sista varven för Thomas Hållén. Rundlöv på en tredje. Andreas Rönnlöv och tar hitsegern för Thomas Stenström. Oh. Och Len på en tredje, Len fyra. Yay! Så här gör man. De sjöng för dig också. Är du det? Ja. Ja, fint. Ja. Snyggt, grattis! Tack! Och vi har dem iväg. Andersson, Stefansson och Nelén. Och så kommer Rönnlöv på innerkanten här. Ja, försöka. Det är 27an här då som kommer lite grann på sidan. Ja,
det är Henriksson. Åh, oh, så missar Henriksson. Där kommer han in igen, det gör han. Det är Stefansson, Henriksson är... Och så ser vi Frundlöf hittar ju direkt luckan och går på alltså, ytter. Så baket, så baket. Det var så snyggt. Henriksson och... Oj! Ja. Jag tippar den över kanten här, Stefansson. Jag tror det kom in sten i, så det lät som det kom in någonting i förgasarna där faktiskt. Ja. 50 svart. Tommy Nilén Årsunda får en svart flagga. På andra platsen. Ja, han är först faktiskt Rolnöf i och med att han för nummer 50 har svart flagg. Nylén, va? Nej, det var inte Nylén. Ja, det är Tommy Nylén, ja. Åker ut i depå. Åkerberg. Sen har vi Marcus Karlsson på tredje, fjärde Marcus Stefansson. De bilarna vi har kvar nu. Oh. Andreas Rundlöf kommer att sluta. 55 poäng. Det är bra. Det är bra. Är det. Det borde räcka till en semifinal i alla fall. Ja, det räcker nog till en B tror jag. Ja. Oh. Känns det som. A B. Ja. Oh. Så, båda hit och körde idag. Två vinster, två 10-poängare. Tyvärr räcker nog inte till A-final. Jag ligger femma just nu och det är en som kan gå om. Och det är Mattias Hadelin. Så om han vinner sitt, då blir det B. Om han inte vinner, då åker jag av. Så det blir spännande att gå upp och kolla hur det kan tänkas gå här sista omgången. Så, sista omgången körd. Abdelin körde sista i omgången, så det var ju spännande att sitta och vänta. Men han drog ett styrstag, så han vann inte det hitet. Man vill ju inte annars olycka, men det är klart man vill åka av final också. Så för min del var det väldigt bra att han inte tog det hitet. Så nu taggar vi för en A-final och ger järnet. Det är också väldigt mycket publik här. Då är det dags för damer. C-final. Men bara backar ut. Vad händer nu? Det är strömavbrott med två finaler kvar. Strömavbrott. Det är juniorernas A-final och sen seniorernas A-final. Mm. Så nu står vi här i skuggan, dricker lite vatten och väntar på vad som kommer ske. Så lampan funkar inte, spiken funkar inte, folkets pulskamera funkar inte, allt på ström funkar inte. Men det verkar vara hela ön också. Så det är inte bara här. Men vi får se om de löser det. Ja, några elverk. Några elverk. Från MK Kinda.
ner i sin Volvo för Victor Nord. Och Nord sticker väl i alternativ där. Malmö Westling ut på nästa varv. Gud, du är alldeles vit. Ja, man ser ingenting. Det är lite farligt till och med. Ja, men vad heter det? Vad fort alla körde? Ja, det är klart de gjorde det. Och han som kom tvåa höll på, vad heter det, bälta två gånger. Jag såg det. Det måste försvunna en bil någonstans. Ja, den åkte rakt fram på långa banan. Jaha. Ja. Nej, pallplats älskling. Jag tycker du ska bli jättemy. Ja, det är jättebra. Jag är jättemy. Nu går vi och lägger bud. Ja. Till Åtgrubb, Andreas Rönnöv! Jag må han leva. Ja, jag sjunger inte mer. Jag sjunger i räcken då. Jag har fått ett telefonsamtal faktiskt. Alltså var bättre att vi sjöng än att myran snarka hörde i natt. Så var någon som kommenterade så. Två! Så, prisutdelningen klar. Nu inväntar vi buden. Jag skyddar vår bil med 4 och så har vi lagt på en annan och så har vi backat ut och trickat. Det har hjälpt folk att skydda lite och sådär. Så, ja. Sådär då! Hej! Wee! Vad kom du? 3! Det får man vara nöjd med. Ja. Mm. Och bilen fick behållas. Jajamän! Jajamän! Ja. Härligt, perfekt. Mm. Ja. Vi köpte en bil till också. Ja. Jävla braket. Yay, den fick komma hem. Jag ska gå och hämta den nu. Ja, då visar den då. Ja. Så, gamla skönheten är hemma igen. Sandra, är det favoritbilen det här? Ja, det är det. Ja. Det var ju den här bilen jag tog min första, vad säger man, seger i. Ja. Och vi tog dubbel seger i Fils. Precis. Exakt, braket. Det har hänt lite annat på dörren här. Det var lite race office. Ja, och KB. KBK. Ja. Ja, mysig bil. Ja, sen har vi Rasmus. Då har bilar. 1, 2, 3. Du får ta in en bärgningsbil för att få hem skiten. Ja. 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 Han har det bra ju. Ja. Va? Vad roligt. Vem är det? Vem är det som kör? Jag och Elvin! Elvin som kör.
Ja, det är jag. Jag vill köra upp den där. Åh, oh, wow. Hon matte tio. Ja, hon vågar inte. Så åker vi båten. Ja. Vad är klockan? Ja, tidigt. Alldeles. Tidigt. Mm. Så där, nu sitter vi och väntar på båten här. Ja. Redo att åka hemåt och ladda upp för nya folkvinstävlingar. Ja, exakt. Det är ju dags redan på onsdag igen. Mm. I söndag idag. Så, Och du kör tre tävlingar nästa två vecka. Två eller tre. Ja. Vi får se. Yes. Men hur sammanfattar du Gotland då? Veckan gick fort tycker jag. Vi kom precis hit. tävlingsmässigt är jag väl väldigt nöjd. Det ska du vara. Ja. Kul att vi fick behålla bilen, fick en till. Men framförallt har vi haft en rolig vecka med strålande sol, bra häng. Det har inte bara varit strålande sol, men majoriteten har ju varit det. Ja, nästan bara. Det är väl en dag det var dåligt. Ja. Så det, ja, vad säger Joel? Jo, jag tycker att det har varit en bra vecka. Men nu är man lite trött och sliten här känner jag. Ja, men så är det skönt att komma hem den här dagen. Ja, faktiskt. Vila upp sig lite. Ja. Jag ska till och med jobba två dagar. Det blir tråkigt. Ja. Men ska vi tacka för att de har kollat på den här videon? Ja, tack alla som har kollat. Och tack alla som har hängt med under veckan. Tack till kaptenen som kör båten. Och tack till... Ja, Andreas tacktal. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera här på kanalen för att inte missa någonting. Yes. Så ses vi i nästa video. Det är vi. Hej då!